vidare sen mot Persson. Persson, kan han slita sig loss här? Joakim Persson, men det är ett upp. Baggesen. Han har spelat upp sig här rejält. I backen och får fram den här till Sigurdsson. Kan tillbaka också inlägget sen då. Längs backen, går in mot Nyman. Och skottet i mål! Det är kvinn! Tanken, men Baggesen löser det där på ett bra sätt.